Så välkomna till en ny video på SUS, den här kanalen, Z-U-Z, som den heter. Jag ska helt enkelt unboxa en Explorer XX Play. Jag vet att de andra två videorna om Explorer som jag har gjort, det är min näst mest sedda video, Explorer 5, och Explorer 4 är min fjärde näst mest sedda video. Så, ja, jag visar lite hur den funkar, lite appar, och så kan jag visa hur man, när jag unboxar och loggar in på klockan. Så ja, det får man se. Här är sladden och här är manualen. Här är klockan och här var lite tillbehör man fick i. Just nu, om man beställer den första månaden som den kom, då är det champagne. Changual. Någonting som gör att det är, att man får det här på köpet. Och ja, då fick jag det här. Men ni kan också sedan beställa till det här för ungefär 200 kronor. Och då får ni alla de här armbanden till. Och lite extra sådana här skal. Och ja, den här videon är bara ute på SUS. Och ja, i den här videon så visar jag helt enkelt hur den funkar. Så om ni vill veta hur den funkar, fortsätt kolla. Här är allt som jag fick. Så. Då tycker jag att vi ska sätta igång med att kolla hur den funkar. Okej. Explora. Nu kör vi. Så, nu har vi dragit bort klistermärket. Och då är det så här den ser ut, helt enkelt. Inte mycket mer än så. När man precis har fått den så måste man ställa in språk. Vi tar svensk. Nej, men vi tar svenska. Välkommen. Väljen. Gör en massa saker. Och då trycker man okej på det och sen är det bara att installera simkortet. Efter ni har gjort det. Det är väldigt krångligt, men ring telefonförbudet eller vad det heter. De som hjälper dig. Men i alla fall, när ni är klara, då ser det ut så här. 67% kan jag säga att jag har. 10 grader. Och det är då hur mycket grader det är ute, inte inne. Det är ingen gradmätare. Så den är kopplad till väderappen. Så man har faktiskt en väderapp. Det kan vara, man kan, som jag har beställt skal så kan man ha både svart, grön, rosa, lila. Och om man är lila då måste man ha det där lilla magenta-skalet. Och så här byter man alltså skal. Man får sätta på den ordentligt och så får man trycka till lite då och då. Det är så man sätter på den. Och om vi ska sätta på här under, då drar vi i en liten knapp som finns där. Om ni kollar noga. Nu har jag mina fingrar iväg, men om ni kollar noga högst upp på den så ser ni att det finns en liten knapp. Eller en liten som spak. Man drar bara i den. Så fälls... blir det enklare att byta armband. Så, nu sätter vi på den tycker jag. 17:48, man ser klockan. Och längst ner så ser man ju stegen. Vad är det? Explorer-pengar kan man se. Så om jag har tagit 20 000 steg, då har jag 20 Explorer-pengar. För att man får för var 900 steg tror jag. Eller så är det var 915 steg. I alla fall, om man bläddrar dit kan man ta kontakter. Explorer-pengar kan jag berätta mer om sen. Om man bläddrar åt vänster så blir det ju kontakter som man kommer åt. Om man sveper uppåt så kan man ändra framsidan. Och också om man håller inne. Men Explorer-pengar, man får max 20 per dag. Och varje dag, man förlorar inte sina pengar utan man har kvar dem. Och så nästa dag kan man fortsätta samla max 20. Och sen ja, fortsätter det. Så. Man håller inne och ska man ändra till vilken man vill. Min favorit det är ju den här som jag rekommenderar er. För då kan man se klockan, vädret, stegen, datumet. Dags att visa lite appar. Så här kan man ringa telefon. Det är samma app. Det är samma grej som när man bläddrar vänster. Som man grejer här i. Meddelanden. Man meddelar. Man kan antingen spela in ljudmeddelanden eller så kan man skicka färdiga meddelanden. Emojis tror jag också går. Så då kan man trycka på skärmen för att ta en bild. Och
Sen kan man ju trycka längst ner, såg ni, en videosymbol. Man trycker på den och sen håller man inne för att ta en video. Så vi kan kolla här i gallerian, som också är en app. Alltså appen som då på mobil är bilder. Och här har vi det. Bilden. Inte så fin direkt då, men... Ja. Här har vi stegappen. På den andra klockan på Explora 5 så står det faktiskt kilometer här. Men det gör det inte här, utan den här är lite speciell. Om ni kollar in min Explora 5-video så kan ni se stora skillnader. I Explora-appen som din förälder borde ha, för att kunna meddela din Explora, då kan man ställa in väckarklocka. Som du laddar den bredvid din säng, då kan du bli alla. Här har vi en liten kalender, så man kan se dagarna. Och väderappen. Typ man kan se vädret för en vecka framåt. Och ja. Typ det. Ja, så man kan se hur många grader det blir. Om jag är i Stockholm, du känner den av att du är i Stockholm. Om du typ åker till Nacka, du känner den av Nacka. Här, då är det bara att trycka på i tidtagarappen. Då kan man trycka kör, stopp och sen varv. Hur många som helst, flera miljoner. En gång när jag var liten så hade jag Explora 4 och då fick jag upp 1 miljon. Försök slå det. 1 miljon varv. Musik, det kan man lägga in från appen. I vissa... ibland går det inte att få göra musik i Sverige, utan måste man åka till Norge tror jag. För det är där som Explora grundades. Och där kan man då lägga in musik. Men ibland, för vissa så funkar det i Sverige. Min räknare. Jag kan nästan räkna hur stora tal som helst. Ja, ni kan räkna hur stora tal som helst. Och sen har vi inställningar. Här kan vi ge oss in. Ganska lång stund. Ljud- och ringsignaler. Så här på volym ska man ändra om det ska vibrera när man ringer. Och lite, ja, hur mycket ljud. Nu har jag på och där stängde jag av och nu har jag på igen. Ringsignaler kan vi lyssna på lite olika. De kan man använda. Min personliga favorit är Kuma, som ni såg att jag ställde in på i slutet. Kommentera er favorit. På Explora 5 så vet jag att det är lite andra ringsignaler och så. Här kan man ändra språk, här har man en QR-kod. Tidsformat, stäng av, starta om. Och så lite information om klockan längst ner. Ja. Och ja. Så här föredrar jag att du ska... Ja, den här rekommenderar jag. Det är vad jag kan säga så här långt. Ja, det var nice att göra den här videon. Och glöm såklart inte att prenumerera. Följa om ni kan. Även om det är samma sak, jag bryr mig inte. Men ja, köp Explora 4. Köp någon Explora. Tack för att ni kollade.